Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Och idag ska vi öppna Glam Shops adventskalender. Och för er som inte vet vad Glam Shop är, så vet inte jag heller riktigt. Jag bara skojar. Men Glam Shop är en polsk... Är det polsk? Nu blir jag jätteosäker bara för det, förlåt. Är det polska det står på den här? Jo, det måste vara polska. Jag vägrar godkänna något annat. Jag är ganska säker på att det är polskt, och jag ber om ursäkt om det inte är det. Men det är ett polskt indie brand som gör sjukt mycket bra produkter. Min vän Angelica Nyqvist absolut älskar Glam Shop med all rätt, och hon gör jättemycket härlig content med dem. Och vi har diskuterat det här många gånger, att jag borde testa, och jag har varit så nära så många gånger. Men det har inte blivit av, så att jag hoppas att det blir av nu då, när jag har köpt deras adventskalender. Och den ser alltså ut så här, den kommer i en liten låda. Jag vet inte vad jag tycker om att lådan i sig inte är så jättesnygg. Men kolla på lucka nummer 6. Jag kommer inte ihåg hur mycket den här kostade, och jag har inte heller någon reklamlänk till Glam Shop. Men Glam Shop finns på nätet, det är bara att söka och köra. Och jag tror att de har såna här affiliate codes som även funkar på adventskalendern. Jag är osäker på om Angelica har något så, men jag länkar den i såna fall. Eller jag skriver det här nedanför i min beskrivning i så fall, så att ni kommer ihåg att få sparade lite pengar. Nu hoppar vi in och öppnar lucka nummer 1 i Glam Shop adventskalender. Och som sagt, jag är sjukt taggad på den här kalendern. Jag tror att den kommer vara väldigt, väldigt bra. Den var inte heller jättedyr, vilket jag tycker om. Åh, här är något. What? Ice 1, Ice 2, vi har fått 2 paletter i den första. Vad i hela adventskalender är det jag ser? Jag stoppar in den här. Okej, låt oss titta på hur de ser ut då. Ah! Vi kommer alltså att få ögon. Oh, vi kommer alltså att få ögonskuggor i den här, kan jag säga, för det här är alltså magnetiska paletter som man kan stoppa saker i. Okej, gud vad spännande. Jag stoppar dem här nere givetvis, så att vi kan stoppa i ögonskuggorna lite senare. Jag gissar på att alla de här små då är ögonskuggor då kanske. Gud vad spännande. Okej, lucka nummer 2 då är... Jag ska stoppa tillbaka de här för att vara extra jobbig mot er. Jag vet att ni hatar när jag gör så, men jag måste. I lucka nummer 2 så är det... 2 stycken, nej! It's a broken snopp. Åh, det är en jättefin brun skimrig multichrome. Jag får ju stänga den här igen, annars kommer jag få överallt. Den heter, ja, jag vet inte, nu har jag det överallt. Skitfin brunt skimmer typ. Nej men gud, jag har ju slitit av en nagel här nu när vi sitter, eller? Och för fan vad crusty det ser ut, sorry. Jag måste ha gjort det nu när jag öppnat kalendern, eller? Jag kände inte ens att jag gjorde det. Utmärkt. Ja, där är i alla fall första ögonskuggan. Och den andra skuggan är en matt ögonskugga. Den ser också ut som att den har spruckit och inte så fint skick. Ja. Så är det med det. En ljusare brun. Onekligen lite opeppigt att... visa. Vad fan hände med den där nageln? Den ser fan crusty ut nu. I'm super sorry. Ja, ja. Okej. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi någonting annat, tror jag, än ögonskuggor. Ooh! Det är en... jag tror att det här är antingen en highlighter. Vi ska se här nu. Jag måste ta bort skyddsplasten. Det är lugnt, jag ska spara de här grejerna. Åh, det är en jelly highlighter, ser ni? Åh jävlar, jag ska spara dem ändå, ser jag. Oh my lord. Lord have mercy on my soul. Okej, kolla vad fin. Hoppas att ni ser. I don't even know. Undrar om ni såg, jag har öppnat 2 kalendrar till innan det här. Undrar om ni såg när min nagel flög åt helvete. Ja, ja. Lucka nummer 4. Älskar det gröna och det guldiga för övrigt. Det har jag sagt förut i någon annan kalender som har haft samma tema. Och i lucka nummer 4 så är det krämbronser. Och det här är det färgen Sandy. Den här har jag varit jättesugen på att köpa. Det ser ut att vara en perfekt färg för mig. Jag tror att det är den här som Angelica älskar så mycket. Så det blir skit roligt.
Med det sagt så älskar jag ju inte när man får bronser i kalendrar av den enkla anledningen att det kommer inte passa alla. Men för min egen vinning så tycker jag att den är bara nej. Nu ska vi se. Fem är här borta. I lucka nummer fem så är det ögonskuggor igen skulle jag säga. Jag tycker det är kul om det är två i varje. Det tror jag verkligen. Då känns det som att det blir väldigt bra värde. Alltså Glamshop är ju inte jättedyrt. Men ja, det är två stycken ögonskuggor. Och det är en lila. Nu ska vi se här. Om jag kan få upp den bara. Det är... Åh! Oh! Kolla! Vilken skugga. Jag kan inte visa upp den mer. Det är en lila skugga. Jag kommer definitivt att göra någon typ av test på de här grejerna. Om inte här på YouTube så på TikTok eller Instagram och så. Och en varmare terrakotta brun typ. Lite svårt att visa upp, men that is really nice. Fyra stycken ögonskuggor hit till stan. Sexan är ju den här stora då. Undrar vad det är i den. Den är ju enorm. Och den är tung också. Den är riktigt tung. Ska se här. Oh, jag tror att det här är borstkit. Är det det tror ni? Jag tror att det är det. Jag ska bara sätta in den här igen. Annars kommer jag ju inte kunna... Oh my goodness. Oh, det är ett borstkit! För det första, det här är det finaste jag sett. Och kolla, det är ett fullt borstkit. Det är ögonpenslar, det är... Förlåt för prasslandet. Okej, vi ska ju titta på de här närmare såklart. Det är tre stycken ansiktspenslar och det är fem stycken. Nej, det är fyra stycken till ansiktet och fyra till ögonen. Och de ser fan magnifika ut. We are trying that for sure. Okej, och det här kittet. Så jävla fint. Alltså jag vet inte riktigt vad jag betalade för den här som sagt. Men jag betalade inte tvär mycket. Och det är ju ingen extra tull eller något sånt där ifrån... Polen. Okej. Lucka nummer sju då. Vad är det i den? Okej, den här kalendern. It already makes me very happy. Den här så har vi fått... Oh! Cream blush i färgen Sweets. Kolla vilken färg. Ja, jävlar vad fin. Det här tror jag är som sagt en del av deras ordinarie sortiment. Jag tror att majoriteten av sakerna är det. Det är bara det att färgerna på saker är speciellt för kalendern. Som till exempel de här yttre färgerna liksom. Okej, okej, okej. Lucka nummer... Vad var det för lucka? 8. Ska se här. Lucka nummer 8. Där har vi en ögonskugga och den heter Persedia. Det ser ut som att det är en bronsig historia. Åh, champagne bronsig ögonskugga. Svinfin, okej. Love that. 9. Jag gissar att det är... Massa, men gud jag blir så taggad nu. Nu önskar jag typ att det inte hade någon smink på mig. För då hade jag sminkat om redan. De här ser skitfina ut. Två ögonskuggor i den här. Det är Bessamel och Corsenny Brass. Jag kan ju inte prata polska som ni förstår. Okej, en mörkare brunröd typ. Jag ska i min närbild sen efteråt så lovar jag att jag ska visa close up på dem. Sedan är det en ljus typ, men ni vet, en väldigt ljus shade. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag lovar att jag öppnar alla så ni får se helheten. Jag poppar nog i dem i paletterna skulle jag tro. 10 har vi här uppe. Wow! Jag räddade den här gången hörni. Åh jävlar vad nära ögat det där var. I lucka nummer 10 så är det någon läppprodukt tror jag. Det är det. Det är Glamshops Matte Liquid Lipstick i en färg som jag inte kan uttala på polska. Men jävligt fin färg. Okej. Okay. This is real nice. Det här kan ju bli
alltså om de här produkterna också är bra, vilket jag tror att de är, för att jag har hört så ändlöst mycket bra grejer om dem, då som sagt kan det nog bli en av årets mest prisvärda sminkkalendrar. Här har vi en till skuggan, här ser också ut som att den är sönder. Det är den, men kolla vilken färg. Det är en multichrome, men den är sönder den också. De verkar inte ha rätt ut det här med frakt så himla bra. De får nog ändra det lite till nästa år. Eftersom de inte kan förstå, gissar jag, svenska på Glamshop, så får jag väl skriva och bara berätta för dem att de är sönder. Och att de liksom får kika på det lite, framförallt till nästa år liksom, så att det inte behöver hända igen. Fler skuggor, två stycken igen. Det är en... det är två gröna, eller? Åh, kolla den, oliven. Holy smokes. Och en skimrig. Kolla multichrome från typ grönt till typ guld. Som sagt, jag visar det bättre. Insert. Sen. 14 var det då, då är det 15. Också. Asså gud. So pretty. Oh. Okej, okay. Alltså jag kunde ju gissa hur många ögonskuggor jag får eftersom paletterna, eller vi fick två paletter liksom. Två ögonskuggor även här. Och det är en mellanbrun. Det känns som att de bruna är matta och sen har de asfina skimmer till. Känns som att det är deras uttänkta teknik liksom. Eller uttänkta palett. Och sen är den, den här är också multichrome i skitfint skimmer. Men den här har också gått sönder. Jag skulle säga att alla skimrarna mer eller mindre är sönder. Och det är ju inte superroligt om jag ska vara ärligt. Men samtidigt så, det här är ju ingen stor corporation direkt. Det här är ett litet indie brand. Så, först har vi fått rhinestones. Och ett par fransar. Glamshops syntetiska halvfrans har vi fått. Jävlar vad fin. Oj, jag hoppade över 12:an ser jag här nu. Sorry, jag hoppade tillbaka till 12:an. Ska bara stoppa in den här. Men en frans och strassstenar. Ändå sjukt rolig lucka. Om jag får säga så själv. Men som sagt, det här är ju ett litet indie brand. Och jag förväntar mig inte att hjulet ska vara perfekt. Jag har mycket mer förståelse för det än när en riktigt stor corporation gör fel. 12:an hoppade vi över. Där har vi fått en svamp. Och den är också grön. Och en liten svamp. Vi har fått två svampar i lucka nummer 12. Lord, that's nice. En mörkgrön, den känns asmjuk. Den här ska vi spara. Och en liten rosa eller röd. We are trying that. Alltså jag får göra definitivt, jag kommer spara allt från den här kalendern. Så får vi göra en 14 har jag också hoppat över. Gud, jag är ju som en galning. Nej men jag tänker att vi får ju göra en testar. En testar video med de här. Det finns ju inget annat alternativ. Yeah, I'm very excited to try Glamshop. Ska vi se här. En till palett. Och det är Face. Och den har saker i sig. Kolla. Det är en bronzer, highlighter och rouge i fullstorlekar. Skitfina. Jag gillar att de ändå verkligen har försökt här. Med de här var ju hela i alla fall. Med såna här små skyddsgrejer i. Men det är alltså en Face-palett i fullstorlek. Som de har tagit fram till paletten. Nu ska vi se vad vi var på riktigt då. 17. Eftersom jag bara hoppade över både 14 och 12. Herregud. I 17 så har vi någonting annat. Jag har inte hållit... Oj. Den åkte upp på Anders. Vi ska se här. Två stycken. Den här är också helt sönder. Ser ni det? Det är en ljuslila lilac. Jag vågar inte öppna den ifall att den spricker här överallt. En ljuslila och den här också sönder. Fan. Ögonskuggorna hade de inte kunnat frakta. Alltså. Nu håller jag på att hälla ut den. Men kolla, den är också sönder. En ljus. Jävlar vad fina de är. Alltså jag kommer testa dem ändå. Såklart. Jag ska pressa tillbaka dem lite och se vad jag kan göra åt det. Men jättefina. Alltså färgvalen exquisite. Verkligen. I 18. Så har vi ytterligare två ögonskuggor. Jag visar alla i slutet sen. Det här går inte. Jag klipper in det. Men det är en skimrig multichrome i guld. Och en ljusare brun blending color. Jag sätter i dem i paletterna så ska vi se hur de ser ut bredvid varandra. Jag kan sätta i dem igen nu. De här var inte så jävla lätt att sätta i. 19.
Och i 19 så är det, oh, ett loose eyeliner. Nej, det är en vattenaktiverad eyeliner som heter Elfy. Och kolla hur besatt jag av den här redan då. Det här kommer vara min personlighet resten av livet nu. Herre jävla vad fin. Okej, 20. Den här kalendern är fenomenalt bra faktiskt. I 20 så har vi ett löspude tror jag. Men jag skulle inte stoppa i dem någon mer. Det här är ett Bingo Blurring Powder Setting och Mattifying i Translucent i full storlek. Alltså ursäkta mig. Så jävla solklar kalender. Förutom lilla problemet med att skuggorna är sönder då. 21, där har vi, eller är det 21? Jajamän. I 21 så har vi en Glam Lash Glue. Så deras franslim helt enkelt. Det ser ut som att den skulle kunna vara svart. Alltså även franslimmet. Det blir ett testligt test. Tre sista luckorna går vi in på det då. 22. Och i lucka nummer 22 så tror jag det är en eyeliner till. Det är en... Nej. Det är något genomskinligt. Jag vet inte vad Maselko Duust betyder. Men det är något läppbalsam. Det luktar skitgott. Jag måste se vad det är för någonting. I don't know. But I like it. Så är det bara. I lucka nummer 23. Där har vi en till eyeliner. Eyeliner i Migotek. Och kolla den här. Vi ska se. Nu ska vi se här. Kolla. Fy fan vad fina skimriga eyeliners är det. Vattenaktiverade skulle jag gissa, men jag måste ju kika det givetvis innan jag trycker i det. Och i sista luckan då så är det lucka nummer 24. Ja, det var ju det här jag visste skulle hända då. Ja. Hejdå med. I lucka nummer 24 så är det en oil makeup remover och en sån här pad, ni vet, för att få bort sminket. Och jag älskar att de har lagt i det riktigt plast så att det inte kommer olja över hela om det är så att den skulle spricka. Och där har ni Glam Shops adventskalender. Alltså förutom att ögonskuggorna, typ hälften av dem har kommit sönder. Jag tror att många av dem kan jag bara trycka till på plats. Förutom den lilla detaljen så är det en väldigt fin kalender. I stort sett bara fullstorlekar. Jättefina ögonskuggor vad det ser ut att vara. Ett helt borstkit, fransar, ansiktspalett, svamp, inga tråkiga utfyllnader. Sjukt bra kalender. Jag ska absolut i något format testa allt det här. Mycket av de här grejerna går att köpa, vet jag, på Glam Shops hemsida. Utan för kalendern liksom. I know that for sure. Så tack för att ni kikade idag. Jättekul kalender verkligen. I really liked it. Och tack Angelica för tipset. Så syns vi igen snart. Hej då!